När är vi? Jag ska även säga som har titeln AI mot ett mänskligare eller omänskligare samhälle. Där tittar jag på AI ur ett tekniskt perspektiv, ur ett neurovetenskapligt perspektiv och ur ett ekonomiskt perspektiv på fem sidor. Lite tight. Nu ska jag försöka ta det här på tio minuter. Ännu tightare. Men jag tänkte börja visa på AIs oerhört snabba tekniska utveckling genom två stycken filmer. Den första är från 2015, juni. DARPA Robotics Challenge i USA. Amerikanska försvaret har en tävling för robotar som ska klara av olika miljöer. Och det gick väl sådär. Uh, och sådär. Och så vidare. Det det blev många platta fall och <laughs> några som säckade ihop. Och Fyra ben hjälpte inte heller. Så, alltså för, för 2015 så fanns det betydande problem fortfarande med, med den här typen av teknik. Det ser skakigt ut. Så två och ett halvt år senare. Det, alltså, när de här bilderna presenteras så pratar man ja, men om tio år kommer det att vara en stor skillnad. Men det, det, det är jobbigt just nu, men om tio år kommer det att vara en stor skillnad. Det här är alltså november för, för ganska exakt ett år sedan. Så har det hänt rätt mycket. Jag ser du rörelsemönstret är helt annat kan, kan, kan uh, balansera sig själv och till och med göra en volt. Så, så tekniken har gått oerhört fram, fort framåt. Och den här tekniken har, har drivits av tre stycken faktorer. Givetvis processorkraft, datorkraft, snabbare processorer. Moores som handlar om att datorkraften växer exponentiellt. Nu diskuterar man om det fortfarande gäller, men i allt väsentligt så får vi snabbare och kraftfullare datorer hela tiden. Vi får också mer och mer data. Vi genererar mer data själva och vi får tillgång till mer data, data som eh, de här processorerna kan lära sig på. Och inte minst så får vi bättre och bättre algoritmer. Och där Det stora genombrottet som pratas om är neurala nätverk som många andra har pratat om. Och det bygger ju på en neurovetenskaplig princip som heter Hebb's regel som bygger på att neuroner som avfyras är ungefär samtidigt de skapar bättre kontakt och neuroner som avfyras i otakt de får en sämre kontakt. Och den typen av teknik, om man jämför den med traditionella inlärningsalgoritmer så ser man att ja, på lite data så är de kanske jämförbara men ju mer data man har, även på ett litet nätverk, så, så, så får du större prestanda och gör du större neurala nätverk så får du ännu eh, större användning av mer data. Så AI har utvecklats genom algoritmer inspirerade av neurovetenskap men det finns fortfarande avgörande skillnader mellan AI och den mänskliga hjärnan. Så då har vi en hjärna. Den eh, är, medan AI består av egentligen en algoritm som gör en sak, så består av hjärnan av många olika center. Så, som gör, liksom, det är en, eh, parallella strukturer som gör olika saker. På, på bilden så syns ju tydligt eh, lilla hjärnan, cerebellum, som är helt annorlunda jämfört med den stora hjärnan. Samtidigt har cerebellum fler neuroner än hela den stora hjärnan och det finns andra strukturer som limbiska systemet med hippocampus och amygdala och så vidare. Behöver inte kunna allt det här men det, det finns mycket olika strukturer i hjärnan och de arbetar parallellt. Det gör att AI, eller den mänskliga hjärnan, har, har liksom, kan hantera olika. Vi kan ha känslor samtidigt som vi tittar på information. Vi kan har de här parallella processerna jämfört med AI som, som är mera i det perspektivet endimensionellt, mer datacentrerat. Eh, hjärnan är också re resultatet av miljoner års evolution där exempelvis socialt samspel har varit avgörande för hela vår framgång. AI prestanda beror på algoritmens struktur och på träningsdata. Och det här är ett tydligt exempel på det här, framgår av den här bilden. Den för, hela bilden föreställer samma sak, stenbumlingar. Men en stenbumling sticker ut, den som vi tolkar som en människansikte. Orsaken till att vi tolkar det som en ansikte är att vi har eh, ett litet center här långt bak i hjärnan som reagerar på just ansikten. Och för att sammanfatta det här så, så det här leder det till att människa, människans, den mänskliga hjärnan och AI de har olika styrkor och svagheter. Vi har som människor väldiga fördelar i situationer som kräver socialt samspel. Ett sådant exempel är ju liksom spegelneuroner som hjälper oss med empati. De gör att vi kan tätta oss in i andra människors känslor och reaktioner. Vi har också ett generellt omdöme. Vi kan överföra kunskap från ett område till ett annat eller försöka i alla fall göra en värdering om det är lämpligt eller inte. Där har AI... AIs kunskap är kopplad till det, det den område där det har fått data. Utanför dataområdet så är det, liksom, är det någonting helt annat. I jämförelser så komplex AI kan komplex optimering på ett sätt som människohjärnan inte kan. Där har vi optimera logistikflöden eller optimera Googles serverhallar. Hantera stora mängder data som dig, men också att ta fram cancerbehandling. Eller väldefinierade och tydligt avgränsade problem som i schack eller i Go. Om vi nu tittar på vad händer när vi använder AI framgångsrikt så ser vi här att de företag som använder AI visar en klart högre lönsamhet än de andra företagen inom samma bransch. Den här datan kommer från McKinsey. Sä titta särskilt på, eh, inom finans och inom healthcare, alltså där de visar, uppvisar en betydligt större eh, lönsamhet än sina konkurrenter inom samma bransch. Om man, tittar, om man frågar företagen vad kommer AI att leda till? Att ni, ni börjar med AI? Så räknar de med att 84 procent räknar med att det kommer att medföra eh, en, att de kan bibehålla eller skapa ett konkurrensövertag. De ska, 75 räkna med att de kommer att komma in på nya marknader. Och 75 räknar också med att nya företag kommer in på deras marknader med hjälp av AI. Så AI inte bara ökar lönsamhet, det ökar också konkurrens i företagsvärlden. Vi ser också att McKinsey här, för, för en månad sen drygt gjorde en studie, en prognos på hur kommer AI-utvecklingen med neurala nätverk, det här är fortfarande bara neurala nätverk de pratar om, hur står den processen jämfört med andra teknikskiften som vi haft. Och här ser vi att de enligt den prognosen, nu kan vi nog förutsätta att prognosen är fel men det är fortfarande en indikation på hur det är, enligt den prognosen så är det dubbelt så stark, kraftfull i ett ekonomiskt perspektiv som exempelvis ECT eller IT. AI-utvecklingen ja, den drivs av utveckling inom datakraft, inom datamängd och algoritmer inspirerade av neurovetenskap. Inom alla de här områdena så går utvecklingen väldigt fort och är accelererande. Så AI kommer därför sannolikt att leda till effektivare företag, ökad konkurrens och ökad prispress. Och samtidigt så är AI-kompetensen, AI-kapaciteten, väldigt ojämnt fördelad. Både mellan individer, mellan organisationer och mellan regioner. Och då kan man ju fundera på, kan det riskera att leda till exempelvis ökad polarisering och hur hanterar vi dem som inte har förutsättningar? Så, tack för mig!